där. Då har vi skrapat och slipat och vi har dessutom faktiskt kört med värmepistol för att bli av med alla färgrester. Så att nu är det faktiskt färdigt för att måla där. De här fönsterna. Och då kan vi sätta foder runt där. Och samma sak i det här fönstret. Så har vi blivit av med all färg. Så det ska bli riktigt gött att kunna måla där och sätta in våra vinterfönster. Det är ju inte så kallt ute än, men det börjar bli kallt på nätterna runt nollan. Just nu funkar temperaturen jättebra här inne. Det är nästan lite för varmt när solen skiner på. Så att än så länge känns det väldigt bra med värmen och sådär. Utöver att ha gjort de här två fönsterna då har vi också lagat igen taket här. Där var det ju liksom trasigt, ni ser innanför där uppe. Och vi hade ju tänkt först ha ett skåp till här, så vi hade tänkt att vi inte skulle behöva bry oss om det. Men jag hittade som tur var en bräda över från det här gamla taket som vi tagit ner någon annanstans ifrån. Jag vet inte riktigt var. Och det kommer ju perfekt in nu. Så jag tror inte man kommer tänka så mycket på det här när allting blir vitt. När det är samma fasning och allting. Och då tänkte jag att nu ska jag sätta pärlspont här. Så att jag kan bygga färdigt sista fake-grejen som gör att det ska se inbyggt ut på kylen och frysen. Så vi sätter på pärlspont där och efter det så tänkte vi faktiskt att vi ska sätta upp stommen för köksön också. Så nu börjar det hända grejer, det börjar ta form här inne, vilket är väldigt roligt. Och nästa vecka kommer rörmokare hit igen och kolla lite på det här med vatten och avlopp åt oss och eventuellt också elektriker. Så att det ska bli spännande. Här målat en gång och det är redan nu sån enormt stor skillnad verkligen, och även här borta har vi målat en gång nu då, och även där. Så att fönstren är på gång, och medan det torkar, vi ska måla det 2 gånger till, så sätter vi igång med det här. Nämligen att köra lite stommar. Så jag tänkte, eftersom att elektrikern och rörmokaren kommer att titta nästa vecka, så kan det vara schysst att ha lite uppställt så de vet ungefär hur det kommer se ut. Så det här är alltså ena sidan av våran köksö, den där det kommer vara lådor och sånt i. Och sen så andra sidan där kommer det vara 2 diskmaskiner. Så vi försöker fixa det nu. Får vi se hur snabbt det går. Japp, då är det skällack. Hur många kvistar har du gjort? Va? Ser inte roligt nu? 3 kvistar har jag gjort. Har du gjort 3 kvistar? Matte är inte min starka. Vad det luktar. Du kommer svimma sen, men det är ju en del kvistar att ta skällack på. Vi börjar fundera på om det hade varit smidigare att köra en vanlig spärrgrund bara, men nu har vi börjat.
Och det värsta utrymmet är typ snart färdigt. Där det är som mest i. Sen är det ju, som ni vet, en vägg till här ute. Så är det lite där. Ja. Och här fortsätter det ta form. Lite grann. Okej, välkomna ner till källaren. Och här är ett riktigt kaosrum och här tänkte vi jobba idag. Här står en gammal pelletsbrännare som inte längre är i bruk och en tank här som inte längre är i bruk. Den där har ni sett tidigare i programmet, expansionskärlet. Det funkar och är igång. Men här kommer avloppet ner från det nya köket och här går vattnet upp till diskmaskinerna. Och under veckan så är det en stor milstolpe. Vi kommer nämligen få varmvatten och avlopp till köket. Och innan dess så måste jag ha röjt undan allt det här. Ja, som ni ser, det är mycket. Och den här varmvattenberedaren ska vi också flytta och ställa på plats. Det är inte en ny varmvattenberedare som ni ser, utan vi har fått tag i en begagnad billig med 200 liter tills vi har råd att köpa något bättre och finare. Men rörmokaren, Patrik på radiator, tyckte att den där funkar så länge så vi kör på det. Och så börjar vi där. Nu rensar vi. Börja med att fixa här, för den här golvbrunnen här, den vill vi ha. Och det vägguttaget där ska vi använda. Så göra rent och snyggt här. Sen hade det varit så sjukt gött att bli av med den här. Jag har precis mätt. Den går ut genom dörren där borta. Det hade varit gött om vi orkar flytta den. Bara rensa upp här nere, fräscha till det lite grann när vi ändå håller på. Sen ta bort alla de här. Det här är liksom från toan som nu är matsal. Det här också från toan som nu är matsal. Det här är från köket där uppe tidigare. Det här är till köket där uppe tidigare. Så det är mycket här nere som är dött som inte används längre. Den här tanken vore sjukt gött att bli av med. När vi bodde i Karlstad Skatcher sågade ut i sina tank. Det var inte roligt, inte jättesugen på det. Men det vore så otroligt skönt att bara få utrymmet här nere. Bli av med all skit. Men först. Ja. Det är bara att inse att det här golvet var extremt skitigt och också dåligt skick. Men man får ju falla fram lite färg här. Färgen är borta på ganska många ställen så vi måste ändå någon gång måla om. Men här var det ju alldeles brunt förut. Nu ser man lite färg. Ska gå på och skura en gång till. Sen får vi nog bara
vara nöjda. Det är liksom inte gjort för ett finrum just nu. För att avsluta då, så här blev det. Och det är ju faktiskt väldigt stor skillnad jämfört med hur det var tidigare. Nu ska vi ställa den här varmvattenberedaren som vi ska ha tills vidare på plats här i brunnen. Och så väntar vi helt enkelt bara på att det där kan få komma. Under tiden som vi väntar på honom har vi hunnit med att göra en hel del annat. Så häng med upp för att se hur det ser ut där uppe. Då är vi uppe i köket igen och ni ska vi se att det har skett en hel del faktiskt här. Och det första är väl det här fönstret här som vi har byggt ihop. Utav ett gammalt fönster som vi inte hade användning för. Och sen fixat lite fake spröjs. Och så har vi också då som ni ser satt foder runt. Vi har börjat sätta golvlist runt kyl och frys. Så långt vi kan göra. Vi har också här ute hämtat som ni ser en dörrpost. Vilket är fantastiskt. Så vi har faktiskt fått tag i ett par dörrar till slut. De är gröna och inte riktigt målade som vi vill ha dem. Så att jag har slipat en dörr här. Och mitt mission idag är att slipa andra. Och sen hänga på dem här. Vi har fortfarande inte hängt in dem utan vi tog av dem, vi bar in dem. Satte fast dörrkarmen och hoppas att det ska funka. Det borde ju funka som att karmen hör till dörrarna. Men jag har fortfarande inte sett själva hur det kommer se ut när dörrarna är där. Vilket är väldigt spännande och vi är sugna på att göra. Men vi vill bara slipa dem först. Så att jag tänkte att i det här avsnittet ska ni få hänga med på det också när vi för första gången sätter in dörrarna. Utöver det så har vi ju satt renoveringstapet överallt. Vi har dragit ny el som inte är ansluten än men det är föredraget för att elektrikern ska komma. Och mer än det idag så kommer Elinor att gå på med andra omgången av sånt här shellack på alla kvistar. För det är nämligen så att färgen har kommit och vi ska måla med en färg som vi hoppas blir bra. Det är faktiskt väldigt kul att vi till slut har hittat just de här dörrarna. Vi har letat överallt i Kramfors och kollat på sådana här byggnadsauktionsverk som vi har varit i kontakt med förut. Ingen har haft någonting som vi tycker riktigt passat våran stil. Rätt vad det var så hittade vi på en loppis utanför Sundsvall på dörrar. Så vi tog med släpet och åkte dit för att köpa de här. När vi kom fram så visade det sig att de dörrarna var för långa. Hon hade mätt fel och de skulle vara nästan 2,50 vilket inte riktigt passar i vårat hus. Det skulle liksom få ta över lite för mycket. Så återigen hade vi inga dörrar. Vi har varit i kontakt med folk i Stockholm och liksom tänkt om vi ska åka dit över en weekend bara för att hämta dörrar. Men rätt vad det var så fick Elinor kontakt med en kille som heter Daniel Gradin här i Kramfors. Så om du kollar på det här Daniel, stort tack för att du hjälpte oss hitta de här dörrarna. Och de här dörrarna är helt perfekta. De har samma typ av speglar som det är i våra andra dörrar. Samma liksom lister så att det kommer passa helt perfekt tror vi. Så tack för det. Nu ska vi få nytt liv i de här dörrarna. Första sidan klar. Då vänder vi på dörren och tar andra sidan och hoppas att vi hinner göra det innan det blir alldeles för mörkt här. Okej, så dörrarna är slipade och redo för att målas. Och då tänkte jag att vi ska kolla äntligen
hur det blir med ett par pardörrar här i det här rummet, i det här utrymmet. Så vi testar hänga på dem. Wow! Alltså när man får se dem så här äntligen inne och liksom bilden i huvudet man har haft och jämföra med hur det faktiskt blev, så blev det så otroligt bra. Vi är väldigt glada att vi valde att köra pardörrar istället för bara en öppning. Och man kan också stänga till nu. Det kan faktiskt vara skönt att kunna göra det då och då. Det är inte 100% perfekt. Allra helst hade vi kanske velat ha dem lite högre, dörrarna. Men ja, titta vad vackert. As a young girl it feels we're mine. Ja, nu längtar man bara efter att kunna få måla dem där och se hur det ska bli när allting är färdigt. Som ni ser har vi också satt upp lite taklist nu. Nästa moment här inne blir att laga det där hålet i murstocken där. Med lite tegelsten och lite bruk. Och sen kan vi sätta sista taklisten också. Och då är nästan allting helt färdigt. Och en annan spännande grej som jag tänkte vi skulle avsluta den här videon med. Det är att vi faktiskt har målat nu första vändan med väggfärgen. Och nu är det lite dovt ljus här inne, men det här tror vi blir sjukt bra. Och då är det så här att faktum är att vi bytte kulör en gång till. Vi tyckte att den här Zeldersfärgen vi köpte, som heter Mandel, när vi väl hade målat på den så blev den, ja, vi blev inte nöjda, jag ska alldeles snart förklara, men så här ser det ut just nu efter en strykning av 3. Nu tänkte jag då att jag förklara varför har vi bytt från Zelders linoljefärg till Kulturhantverkarnas linoljefärg. Det är också den färg vi har målat fasaden med. Och jag har båda burkarna här. Här har vi Zelders. Och här har vi Kulturhantverkarnas. Jag sa fel förut. Den färgen vi valt här ute heter S1505Y30R. Och här har vi då båda burkarna. Och vi har helt enkelt valt att byta färg och frågan är varför. Det finns en hel del fördelar ska jag säga med Zelders färg som inte Kulturhantverkarna har. Till exempel så kan man ju måla med den inne utan att det luktar lika mycket. Den torkar snabbare och jag gillar den här ringen som är längst upp för att återsluta burken. Men där tycker jag fördelarna med Zelders slutar tyvärr. Vi har målat en kökslucka här med Zelders färg och det känns inte som att den kommer hålla. Det blir som en svag liten skör, nästan plast eller gummiliknande yta, och i ett kök som slits ganska mycket så känns det inte som att det kommer hålla, framförallt inte i ett kök med 4 barn. Och nu vet jag inte om det syns på videon, men med Zelders så är det väldigt svårt att få pensellinjerna att rinna ut. Och det finns ju de som tycker att det är fint med tydliga penselsträck. Och vi kan tycka att det är lite fint med penselsträck också. Men inte så mycket
mycket som det blir när man använder Zelders. Så att därför så valde vi helt enkelt att inte använda den här färgen mer. Vi har använt Zelders också i dörrkarmar och fönster runt fönsterna. Och det blir tyvärr samma resultat där. Så att det beror inte på underlaget. Utan det blir väldigt randigt. Vi har testat med olika penslar. Vi har till och med testat att blanda ut med lite terpentin för att se ifall det gör någon effekt. Men tyvärr blir det samma. Och resultatet känns lite gummi, lite B-aktigt. Jämfört då med kulturanverkarna som luktar mycket mer. Man måste blanda med terpentin, det tar längre tid att torka. Men jag väljer det här alla dagar i veckan. För resultatet blir en hård yta som känns liksom slitstark och hållbar. Och därför så går vi på det här. Även om det tar lite längre tid. Och även om det luktar ganska mycket mer. Men nu har vi fått in dörrarna där. Så att det gör inte lika mycket. Så att det är våran utvärdering av Zelders jämfört med kulturhandverkarnas. Sen finns det ju andra fabrikat man kan använda också. Men det är de här två vi har testat. Och av de här två så tycker vi att kulturhandverkarna är överlägsen vad det gäller till kvalitet och slutresultat. Vad det gäller att handha den och måla med den så är de ju ganska lika. Men de här Zelders är väl egentligen lite lättare då, med tanke på att den inte luktar. Man inte behöver blanda den. Man kan måla den direkt i burken. Men vi föredrar den här ändå. Där man först får måla med 20% terpentin och sen 10%. Och sen till slut då bara linoljefärg. Det som är en nackdel är att den här, som du ser här, står det att den är halvmatt. Och det är ju fint. Man vill helst inte ha ett klarblankt kök. I alla fall vill inte vi det. Och den här kulturhandverkarnas färg blir ju mer blank. Men mattas med åren som all linoljefärg gör. Den kritas. Men man kan blanda i lite extra. Enligt kulturhandverkarnas egen hemsida kan man blanda i lite extra lacknafta. Sista strykningen. Vilket gör att glansen ska gå ner ungefär till glans 7. Vilket vi tycker är helt perfekt och en glans som vi faktiskt är ute efter. Så att vi får väl se. Det återstår att se för er som följer kanalen ifall det blir ett högblankt kök. Eller om kulturhandverkarna håller vad de lovar. Vilket vi upplever att Zelders kanske inte har gjort. Så tyvärr Zelders. Och vinnaren är kulturhandverkarna. Hoppas att ni tycker att det är spännande. Lika spännande som oss att följa den här köksrenoveringen. Vi närmar oss slutet. Just nu så känns det inte helt orimligt att vara färdiga till jul. Men den som hänger med får se. Så hörni, ha det gott. Tack för att ni tittar. Här kommer några snabba klipp på hur det ser ut just nu. Vi ses snart igen. Hej då.